Det intressanta är att efter löntagarfonderna som jag var emot så slutade allting fungera. Ja, du gick in i politiken kan man säga. Ja, vad idiotiskt. Men å andra sidan så blev jag ju plötsligt värdelös. Så kom det en reporter till mig många år senare. Jävla trevlig kille. Och sa, nu har jag tänkt göra en stor grej på det här. Och seriöst ordentligt. Så jag har gått igenom allting. Och allting går jättebra hela tiden. Så här. Och sen plötsligt blev allting åt helvete. Ja, så... Hur kan det komma sig sen? Ja, jag vet inte, men det kan bero på löntagarfonderna. Jaha, sa han, det var... Jaha. Ja, jag vet inte om det är så, men det verkar så. Ja, men det måste jag kolla. Så kom han tillbaka efter 14 dagar, sa ja, nu har jag kollat upp det här, det stämmer ju precis. Det måste vi göra en grej av. Nej, sa han, det är tillräckligt illa som det är. Ni hade alltid märkt av skillnaden som gjordes mellan partimedlemmar och andra. Att vara medlem ger fördelar. Icke-medlemmar räknas inte.